Barn. Nu ska vi se en film som bygger på en berättelse skriven av fransmannen Jules Verne och heter Den hemlighetsfulla ön. Vilken stor våg, Donovan! Bind genast fast med ett rep. Håll klaffen, Brian. Du är inte kapten ombord, så jag tänker inte lyda dina order. Ingenting vi kan göra. Vi kan bara lägga vårt öde i Guds händer, Gordon. Brian, du är färdig som vår kapten ombord. Var inte orättvis nu. Du klarar inte av någonting. Det här är inte rätt tidpunkt för att bråka, Donovan. 15 personers liv hänger på det här skeppet. Och här kommer en till! Vad är det? Det finns varken kapten eller besättning ombord på den lilla skånaren Slow. 2 veckor tidigare hade Slow lämnat hamnen i Auckland på Nya Zeeland med 15 pojkar ombord. Sedan dess har båten seglat österut och varje dag kastats fram och tillbaka i Söderhavets stormar. Men varför fanns det inga vuxna ombord? Ja, det hela började natten innan det gav sig av. För Brian och de andra 14 pojkarna hade det efterlängtade sommarlovet precis börjat. De skulle segla omkring bland öarna i Söderhavet. Men just den natten, medan kaptenen och hans besättning var ute och roade sig, slets båten på något mystiskt sätt loss från förtöjningarna. Och skonaren Slope drev ut ur hamnen. Kaptenen och hans besättning upptäckte att skonaren var borta och genast skickade han iväg en massa båtar för att leta efter den. Men pojkarnas föräldrar trodde att barnen råkat ut för en hård storm. De sörjde sina barn mycket djupt. Men alla pojkarna levde. Vinden avtar visst! Titta där! Tack gode Gud. Kanske klarar vi oss ändå. Jag ser land. Jag ser land, Brian. Är du säker, Mokko? Du ja, har visst. Rätt. Det är land. Ja! Bra! Vi är räddade. Var är vi, Donovan? Låt mig tänka. Jag tror det är Australiens fastland. Då blir räddare, va? Ja, just det. Nu har vi inget att oroa oss för, Kosta. Det är för tidigt att känna sig säker, Donovan. Va? Skeppet driver österut. Det där är förmodligen Sydafrikas fastland eller en ö i närheten. Påstår att jag har fel? Kom inte här och snacka nu, vet jag. Jag är bättre i plugget än vad du är.
Skeppet har fastnat på ett rev. Skeppet kommer att sjunka! Nej! Vänta, Donovan! En livbåt sjunker med en gång i såna här stora vågor. Släpp mig! Skeppet kommer att sjunka! Vi kommer att drunkna! Lugna dig, Donovan! Ska vi lämna skeppet så måste vi låta de yngsta gå först. Trots att det hamnas på ett rev så kommer skeppet slop inte att funka. Lugna dig nu! Vi måste tänka ut ett sätt att komma i land. Som genom ett under kom alla pojkarna i land utan en skråma. Inte en människa i någon synhåll. Om någon levde här så hade de sett vårt skepp vid det här laget. Jag undrar om det är en öde ö. Det vet vi inte förrän vi har undersökt ön. Titta vad många jag hittat där! Det finns hur många som helst! Det betyder att ingen plockar musslor här. Ja, det betyder att ingen bor här. Nåväl, först äter vi musslorna så att vi blir mätta. Åh nej! Tändstickorna är blöta! Det går inte att tända! Det är ditt fel, Mokko. Du borde ha mer försiktig. Ja, just det! Det är orättvist att skylla på Mokko. Nu fick jag en idé. Du tror inte du kan göra upp eld på det där viset. Här ska jag gå. Ja, lite till. Det ska jag gå där. Oj, så. Titta, det går ju. Kom igen, Brian. Ja, du fixar det, Brian. Bra. Tack snälla, Brian. Vad är det, Jack? Mår du inte bra? Du måste äta så du kommer i form. Du är inte den enda som känner sig övergiven. På kvällen tog de fram campingutrustningen från skeppet och beslöt sig för att tälta. Imorgon ska vi utforska ön. Om det nu är en öde. Mamma! Han talar i sömnen. Stackars liten. Dahl hade väl aldrig kunnat drömma om att sommarlovet skulle bli så här. Det blev så här för att förtöjningen lossade. Den där korkade kaptenens fel. Nej. Enligt Mokko är det möjligt att förtöjningarna gick av och aldrig lossades. Men varför lossades då Slopes förtöjningar? Jag vet inte. Jag kan inte fatta hur det gick till. Följande dag beslöt sig Brian och Donovan för att ge sig av på upptäcktsfärd. Sköt om allt medan vi är borta, Gordon. Var försiktig, Brian. Om du märker att det kan bli farligt så kom genast tillbaka hit. Lova det. Ja, då går hon. Hora inte. Så snart vi kommer till en stad åker vi hit igen och hämtar en båt. Hej då! Hej då! Nu hänger han på er. Var det verkligen en del av fastlandet som Brian och de andra hade kommit till? Eller var det en öde ö? Upptäckarna gick mot öns mitt och kände sig både oroliga och nyfikna. Om vi klättrar upp dit så kommer vi att kunna se långt. Japp, vi kommer nog se en stad. Det går en väg. Ett ögonblick. Det är leopardspår. Det betyder att stigen är upptrampad av djur. Är du säker? Va? Oj! Studsar? Då är vi i Australien i alla fall. Det hoppas jag verkligen. Jag är helt säker på det.
Du säger emot mig hela tiden för att du gillar inte att jag får bättre betyg i skolan än du. Kom nu så går vi. I norr en öken och bortom det havet. I öster en stor sjö och en skog. Bortanför den låg en klippa och en äng in till havet. I söder en skog och en myr. Bortanför den låg en udde och havet. Här finns inga städer. Jag ser inga hamnar heller. Inte ett spår efter människor. Detta måste vara en öde långt borta i söderhavet. Titta där! Va? En stuga? Någon är här! Det bor någon på ön! Det är ingen öde ö. Hallå? Är det någon där? Kom ut i så fall! Vi letar efter honom. Vi måste hitta honom. Va? Donovan! Det är en grotta! Titta! Ja, minsann! Har du inte rätt? Vem kan det vara som bor i grottan? Är det en farlig inföding eller en skeppsbruten människa som Robinson Crusoe? Vänta då, Donovan! Vad gör du? Det är en fackla. Och nu tänder vi den. Okej, kom nu! Titta! François Bourdon, 1807. 1807? Det var 53 år sedan. Det är en karta. Jag trodde väl det. En öde ö. Vad är det? Vad var det där? Det måste vara François Bourdon. François Bourdon drev ensam till ön år 1807. Han levde på ön i många år och hoppades att någon skulle kunna rädda honom. Han måste ha dött utan att önskningen gått i uppfyllelse. Bourdons död var som ett omen som förutspådde de 15 skeppsbrutna pojkarnas öde. Öppna hakan nu, Donovan. Vi är ju inte som Bourdon. Vi kommer absolut att komma hem igen. Och de äldsta av oss måste försöka hjälpa de som är mindre. Kom ihåg att de litar på oss. Men titta! Vad är det där? Titta, Brian och de andra tillbaka! Hej! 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 De har kommit. Och Brian berättade för de andra om vad som hade hänt. Verkligen. Jag förstår. Vi flyttar till grottan i fan. Ju snabbare desto bättre. Den här ön verkar kallare än Oakland. Så vintern kommer säkert tidigare. Okej. Okay. Vi gör oss i ordning för flyttningen idag. Jag tycker inte det. Mm? Vi kan inte komma någonstans på vintern här på ön. I så fall fryser eller svälter igen. Det vore bättre att bygga en båt innan vintern kommer. Bra idé, va? Men vi har varken verktyg eller material till att bygga en båt. Tjad. Även om vi bygger en båt så vet vi inte i vilken riktning Nya Zeeland ligger. Eller hur, Donovan? Vi vet ju inte var vi befinner oss. Mm. Mm.
Så länge de inte visste var de befann sig var det mycket riskabelt att lämna ön i en båt. Så Brian och de andra beslöt att stanna på ön, trots att de inte visste när de skulle bli räddare. Det kunde dröja ett år, eller fem år, eller 10 år. När Brian och pojkarna gjort sig klara för flyttningen seglade de upp för floden till grottan som var lämplig att övervintra i. På vårat hus. Ja! Kom nu Jack, skynda dig! Som tur var fanns det verktyg, gevär, krut och bränsle ombord på Slow. La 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 la. Om allt detta blev använt på bästa sätt fanns det en möjlighet för pojken att överleva på ön. Men först måste det klara sig igenom den svåra vintern. Middagen är klar, kom och ät! Bra! Mat! Gott va? Nu är det dags att samla mat. Oljan är slut. Vilket elände. Nu kan vi inte göra någonting på natten längre. Jag ska hämta mer olja. Så, nu har vi nog tillräckligt med olja. Nu saltar vi köttet. Det finns något där nere. Det är ett lamadjur. Bra, jag kan fälla det med ett enda skott. Men den kan ge oss mjölk. Skjut den inte. Nej, det är bättre att få köttet. Vad tycker ni andra? Jag vill ha mjölk. Döda inte den stackars kraken. Jag håller med er. Det avgör saken. Nå, Donovan. Ah, 17 också. Ni vinner. Jag tycker det är dags att rösta fram en ledare. Det skulle bli lättare att samordna arbetet då. Ja, säkert. Eftersom Donovan var bäst i klassen så röstar jag på honom. En bra idé! Just det! Röstar ingen emot? Jag tycker att den äldste och lugnaste vore bättre. Jag röstar på Gordon. Okej. Okay. Vi delar upp oss i två grupper. Vänster och höger. Och sen bestämmer vi vem som ska bli ledare. Är det rättvist, Gordon? Okej, allihop. Välj en ledare. Gordon blir vår ledare! Ja! Gordon! Ja! Gordon! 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 Se
Sedan följde en hård vinter. Gordon hade bestämt att pojkarna skulle studera varje dag och göra sina tilldelade arbeten i väntan på våren. Till slut kom våren som de alla hade längtat efter så. Jippie! Fångaren! Vi har dig! Kom igen! Jack! Jack, vad är det? Du kan berätta för din bror. Du Jack, om du talar om vad som tynger dig kan vi säkert ordna det tillsammans. Vi är ju bröder, eller hur? Berätta nu, Jack. Brian... Jag har gjort något fruktansvärt. Något fruktansvärt? Vad har du då gjort? Det är ingen som kommer gå och förlåta mig. Vad säger du? Vet du egentligen vad du säger nu, Jack? Va? Nej, men du förstår. Det var jag. Jag gjorde det bara på skoj. Nej. Jag lossade förtöjningen. Och så gick jag tillbaka till hytten och somnade. Jag kunde aldrig ana att det skulle gå så här. Så här illa. Det var alltså du som lossade förtöjningen på Sloop. Förlåt mig, Brian. Vad skulle de andra säga när de fick veta detta? De skulle bli så arga att de skulle sparka mig. Eller de skulle aldrig prata med mig mer. Är det inte så, Brian? Ingen skulle förlåta mig. Jag har gjort något fruktansvärt. Vad ska jag göra, Brian? Jack, förstår du vad du... Mokko? Brian, jag tror det är bäst att inte berätta det här för någon. Tala om för Jack att det finns en person som förlåter honom. Hör du det, Jack? Jag förlåter dig. Mokko! Hörde du, Jack? Mokko har rätt. Vi vinner inget på att tala om det för någon. Du måste gottgöra vad du ställt till med. Förstår du det, Jack? Du ställer upp på det här, va? Ingen fara längre, Dol. Ta hand om Dol, Jack. Visst. Hur är det med dig, Brian? Det var vårdslöst av dig att ge dig på en leopard obeväpnad, Brian. Du hade tur som inte blev allvarligt skadad. Du måste vara försiktig i fortsättningen. Skäll inte på Brian! Han har ju räddat mitt liv! Jag vet, Dol. Men hade vi inte haft en sådan tur kunde Brian och Jack också ha blivit allvarligt skadade. Förstår du? Nej, men sluta nu! Det är okej, Dol. Men... Hör nu på allihopa. Hedan efter är det förbjudet att gå ut ensam. När ni går för att arbeta i skogen måste ni ta med någon som är beväpnad. Uppfattat! Hur blir det med gruppen som skulle utforska östra stranden då? Därifrån kan vi kanske se en ö eller något. Tyvärr måste det inställas. Va? Vänta lite, Gordon. Låt mig och Jack ge oss iväg dit. Nej, tänk om ni blir överfallna av en ny leopard då. Ja, vi klarar oss. Vi tar med oss ett gevär och vi kan dessutom ta oss över sjön i en båt. Och då behöver vi inte gå så långt. Jag är bra på ro, Brian. Jag kan få följa med. Jag följer också med. Nej, Donovan. Bara tre personer får plats i båten. Okej, vi överlåter det här jobbet åt Brian. Ett par dagar senare gav sig gruppen iväg för att utforska den östra stranden.
Ja, det är något som gnistrar där borta och lyser. Och kan jag få titta? Jag ser ingenting, Brian. Du kanske trodde att det var ett moln? Nej, jag är säker på att jag såg något. Välkommen tillbaka, Brian. Åh, ni klarar er. Tack. Mår ni bra? Fann ni något? Nej. Inget. Va? Hade jag gett mig iväg så hade jag säkert haft med mig något tillbaka. Ett år hade gått. Sommaren gick mot sitt slut och hösten var på väg. När Gordon hade varit ledare i ett år hölls ett val för att välja en ny ledare. Okej, så här lyder resultatet. 10 röster för Brian, 4 röster för Donovan och 1 röst för mig. Så Brian är vår nya ledare. Gratulerar! Detta blev deras andra vinter på ön, när sjön frös gav sig pojkarna ut på isen med sina hemmagjorda skridskor. Du Donovan! Det är farligt att gå längre bort! Kom tillbaka! Donovan och Crusoe svarjade över att de förlorat valet och trotsade därför allt som Brian sa. Därför hamnade Donovan och hans vän mitt i dimman och kunde inte hitta tillbaka igen. Jag måste söka efter den. Låt mig gå. Brian, jag vill gå. Det är helt otänkbart. Jack skulle inte heller hitta tillbaka hit. Gordon, vi låter Jack gå. Det är ju rena vansinnet. Var försiktig nu, Jack. Ja, jag ska. Jack, du är inte klok. Crusoe! Vad är Jack? Mötte ni inte Jack? Nej, det tror jag inte. Vad är du för en egentligen? Gordon! Jag har en idé! Ja, Mokko? Den här kanonen, den hörs på långt håll. Det dröjde inte länge förrän de fick uppleva sin andra vår på ön. Jag undrar vad det var som gnistrade. Jag tror det var snön som gnistrade på en hög bergstopp på en ö någonstans. Hur kan vi ta reda på om det var det? Det finns nog bara ett sätt. Hur då? Ja, jag bygger en stor drake. En drake? En stor drake som kan flyga i skyn. Jag kan sätta mig på en ställning så att någon kan åka med. Toppen! Har vi tur så kanske vi finner den där ön. Brian? Vi har beslutat att lämna grottan. Va? Varför det? Vi är inte nöjda med dig som ledare, Brian. Vad menar ni? Inte nöjda? Är det någonting du vill ändra på så säg bara till. Vi är missnöjda med allting. Vi är trötta på att bo i den här förbannade grottan. Ja, vi ses väl en gång då. Donovan, vänta. Det är säkrare att bo tillsammans och det är lättare att samla mat. Stanna, är ni snälla. Aldrig. Vi har redan bestämt oss. Du kan inte hindra dem. Låt dem gå.
oväder. Jag undrar hur de har det nu, Donovan och de andra. Vem var det? Vem kan det? Donovan! Efter, vem det? Donovan! Nej. Vem i all världen är kvinnan som plötsligt dök upp vid grottan? Hur hade hon hamnat på ön? Var hon ensam? Det verkar som det börjar hända saker. Vakna nu. Oh, titta. Du är på en öde ö. Vi har levt här i över ett år sedan vi drev i land i väntan på att bli räddade. Kära någon. Kom du hit i en båt? Var är de andra? Var är kaptenen och besättningen? Jack, hämta rommen. Varsågod. Tack. Genom pojkarnas omvårdnad fick den mystiska kvinnan snart sina krafter tillbaka. Hon berättade att hon hette Kate och att hon arbetat som tjänarinna hos familjen Penfield som var kända miljonär i Amerikas östra del. Men en månad tidigare. Kate var ombord på båten Savant tillsammans med sitt herrskap. De lämnade San Franciscos hamn och var på väg till Chile i Sydamerika. Plötsligt gjorde en ryslig sjöman som hette Wolston och sex andra myteri. De mördade kaptenen och besättningen samt herr och fru Penfield. Kate och Evan skulle just mördas när en sjöman som hette Hobbs ställde sig i vägen och sa att de inte borde mördas än. För Kate kunde behövas till att laga mat och Evan som var navigatör skulle behövas för att segla skeppet till Afrika. Wolston höll med Hobbs och beslöt att inte döda dem. Plötsligt uppstod en brand ombord på båten. Kate och de andra flydde i en livbåt och medan de drev i flera dagar råkade de ut för en storm. Precis innan båten slogs i spillror kastades den upp mot en öde öns strand. Kate visste att hon måste fly. Missade hon den här chansen skulle hon mördas av Wolston och de andra. Det var 7 män och alla var beväpnade. Hade jag bara vetat att ni var här. Tror du att de tänker döda oss och ta vår mat och allting? Oh, herregud! Donovan och hans vänner är borta vid östra stranden. Där är havet! Jag kan se havet! Vad är det, Donovan? Sjömen, Donovan, vi är räddade! Vänta, Grossus, titta noga! Det ser ut som de har en fånge. De kanske är pirater. Vi går tillbaka. Brian måste få veta det här. Samtidigt gav sig Brian iväg ensam för att leta efter Donovan och hans vänner. Brian hade en stark ansvarskänsla och ville inte överlåta uppdraget åt någon annan. Nu går vi tillbaka till grottan. Från och med idag är det förbjudet att gå ut. Skjut inte med gevären mer. Hör du skotten så förstår de att vi är här. Och Mokko, när du lagar mat så är ju bara upp eld om natten. De får inte se vår rök. Ja visst, Gordon. Där brinner en lägereld. Är det Donovan och hans vänner eller Wolston och hans gäng? Oh.
Mm. Vem är det? Donovan, är du skadad? Nej. Men du, Eva? Nja, det är bara en skråma. Men vad gör du här? Och vad kommer det sig att du hjälper mig, Brian? Vad är det du säger? Det är väl självklart att man hjälper en vän. En vän? Just det. Du hade säkert gjort samma sak för mig. Och Brian, jag förtjänar att bli hatad och ändå... Du... Brian... Ja, se så, Donovan. Vilken polare det är, Brian. Förlåt mig. Jag hade fel. Donovan. Oh. Nu går vi tillbaka så att Gordon och de andra slipper oroa sig. Genom detta återförenades Brian och de andra som vänner. De hoppades att Walston och hans gäng inte skulle finna dem. Och de höll sig gömda hela dagen. 10 dagar gick. 20 dagar gick. En månad gick. Men Walston och hans gäng sågs inte till. Vid det här laget har de nog reparerat sin båt och lämnat ön. Ska vi skicka ut några för att se efter? Men det vore farligt. Tänk om de blir upptäckta. Vad ska vi göra då? Som det är nu kan vi inte ens samla mat för vintern. Jag vet! Det finns ett bra sätt. Draken? Från den här kan man se hela ön nedanför. Men tänk om de ser dem, Ryan. Det måste bli på natten. Och då ser vi säkert en läger eller om de är kvar på ön. Ja, vilken bra idé. Det gör vi. Färdig. Jag ska få åka med, Brian. Kan inte jag föra dig, Brian? Nej, inte du, Jack. Det är alldeles så farligt. Ja. Ett gott arbete, Gordon. Ja, det var en härlig vind för att flyga med draken. Gör i ordning allt. Ta det lugnt. Lycka till. Jo, ja. Släpp! Flyg! Titta, där flyger! Den flyger! Så högt! Det lyckades. Kvar på ön. Oj, oj. Och vad är det där? Där borta. En vulkan. Eller något liknande. En ö eller fastlandet kanske. Där kom signalen. Ta ner draken. Oh.
Brian! Brian! Vad ska vi göra? Och kära någon, bara Brian vet att Wollstone och hans gäng är på ön. Och nu är han försvunnen. Gordon och de andra vet ingenting. Någonstans här har Wollstone och hans gäng gjort upp en lägereld. Och jag förmodar att de letar efter oss överallt på ön. Då förmodar jag att de kommer hit också. Vi måste göra en utsiktsplats någonstans. Vi delar upp oss i olika grupper. Här och där. Vi vet inte var de gömmer sig, så vi måste vara mycket försiktiga nu. Titta där! Den är skjuten! Och den sprang ända hit och dog sen. Kroppen är fortfarande varm. Det betyder att Wollstone och hans gäng är här i närheten. Snabbt nu! Vi måste gömma oss i grottan. Fort! Nu kommer de. Vad är det? Nu kommer de nog. Oj. Nu kommer den där busen. Vänta. Det är Evans. Evans, kom hit. Åh, Kate. Kate, du lever. Så underbart. Det var de här pojkarna som räddade mig. Så, ni är pojkarna som byggde den här stora draken. Dagen efter det att Brian och pojkarna flugit med draken upptäckte Wollstone och hans gäng resterna efter den. De förstod att någon fanns på andra sidan av ön. Sedan jagade Wollstone och hans gäng Evans som hade flytt. Till slut såg de den andra sidan av sjön och upptäckte grottan. Wollstone tänker döda allihop. Har ni verktyg att bygga en stor drake med så kan de laga sin båt med dem, menar han. Och sedan kan de lämna ön. Vart tänker de ta vägen? Vi är väl på en öde ö långt borta i Stilla havet, eller hur? Menar att ni inte vet? Titta här på kartan ska jag visa. Här är ön där vi befinner oss nu. Avståndet till fastlandet är inte längre att man kan ta sig över på mindre än 16 timmar. 16 timmar? Vad är det som händer? Det är Locke och Hobbs. Va? Ah, de vet inte att Kate är här. Nu tänker de lura er och ta över grottan. Vad ska vi göra, Brian? Jag tror jag vet. Hjälp oss. Vi är skeppsbrutna sjömän. Ja? Ja, sablar. De har genomskådat oss. Stoppa, skjuter jag! Skjut honom! Döda honom! Skynda på då! Ja, döda mig då! Vad är det? Törst du inte döda mig? Jag ska döda dig! Vänta! Vi räddades av den här mannen! Låt honom få leva! Nej, Kate. Han är en mördare. Det är bäst vi gör slut på honom redan nu. Men snälla, hjälp honom! Nej, jag dödar honom! Jag ska göra det nu! Nu ska du få här... Vänta lite! Jag är ledare i grottan, så jag bestämmer. Okej, vi kan hänga honom istället då. Donovan, för mannen till lamans skjul. Okej. Tänker ni inte döda mig? Varför skonar ni en ond man som jag? Därför att du är en människa precis som vi. En människa? Under veckan som kom syntes inte Wollstone och hans gäng till. Av någon anledning försökte de inte ta över grottan.
Har piraterna gett upp den idén, tro? Förmodligen byggde de en flotte för att kunna lämna ön. Men för säkerhets skull, Brian och Gordon och Donovan och Evans beslöt att gå ut och se efter. Den är kall! Bara ett par dagar gammal! Lägg ner! Någon kommer! Skjut! Vad är det med dig? Skjut mig då! Kan du inte skjuta mig, va? Så får jag göra det själv. Bestäm dig nu! Donovan! Donovan! Ready, Donovan? Det var nära, eller hur? Tack, Donovan. Du räddade mitt liv. Vad var det? Det kom från grottan! Gordon, ta hand om Donovan. Där ser vi in, va? Vi sticker! Wollstone, låt Don och Costa vara! Nej, du får dem tillbaka om jag får alla era gevär. Okej, kör till! Vi förhandlar senare. Hoppa i båten nu, Hobbs! Här, kom nu! Sluta darra, din idiot! Fort! Kom nu, fort! Åh, nej! Skynda er! Förrädare! Era kräk! Ja, visst, jag kanon! Tack, Hobbs. Vi är räddade tack vare dig. Ja. Jag vill ju bara göra en gentjänst för maten. Det är allt. Hobbs! Är du redan uppe? Jajamän. Bra. Reparationerna borde vara klara när som helst. Tack, Brian. Vi har ju två bröder att tacka för detta. Du har fel, Donovan. Det är mitt fel alltihopa. Det var jag som busade med förtöjningarna på sop. Jag skulle bara skoja, men så blev det så här. Det är mitt fel. Jag är den värsta allihop. Snälla, förlåt mig. Förlåt mig. Gråt inte, Jack. Du har redan återgällat det. Det tycker alla. Hur är du? Torka tårarna nu. Ja, jag visst. Jack, det är inte ditt fel, Jack. Sluta oroa dig. Det är över nu. Vi är snart hemma igen. Ja. Åh, tack ska ni ha. Jack. Och så lämnade Evans, Brian och de 14 andra pojkarna ön som de hade bott på. En vecka senare upptäcktes och räddades pojkarna av ångbåten Grafton och de kom hem till staden Oakland som de älskade. Det hade varit ett mycket långt sommarlov som hade varat i hela 2 år.